spela en liten visa. Det var Mats Valtin, en gammal klassisk hockeyspelare och tränare. Han hade ju sådana Mats Valtins torpeder. Var torped-hockey. Han blev ju in det i hockey-Sverige. Och den låten börjar så här. Och det gick inte så bra den säsongen. Så det blev Mats Valtins mopeder istället för torpeder. Vi ser. Sport för fem, för Djurgården, han var det arbetet. Hey! Våra topp, det släktes då. Han sökt harmoni, ja vi vet ju vad han fick. Hey! Mats Valtin han avgick. På Mats Valtins moped, vi vet ju vad det leder. Hey! Det är trent i division 1. Arbeke kämpa på. SM guld vi går. Ja, Arbeke kämpa på. SM guld vi går. Dansar vi. Kunna person i båset. Vi kan känna flåset. Ja, vad är det? Wow, wow, wow.